på en tvåhjulig cykel är riktigt kul när du väl lärt dig. De flesta barn börjar lära sig med en speciell cykel som kallas trehjuling, som är lätt att trampa på och rolig att cykla på. Jag har tre hjul, här kommer jag, och jag kan trampa fram och bak, vänster, höger, svänga helt och bromsa för att sakta ner. Jag älskar ju att ta en tur, det är kul att trampa i ur och skur. Jag älskar så min trehjuling, men en dag ska jag lära mig att cykla, att kunna cykla. Om du kan trampa och svänga med en trehjuling, är du redo att cykla på en balanscykel och lära dig att glida på bara två hjul. Nu så balanserar jag, en speciell cykel det har jag. När jag ska ut och ta en tur, fötterna de springer ju. Inga trampor, bara hjul, ge mig känslan, gör det kul att balansera och vara rak, och snart så är jag redo. När du väl är riktigt bra på den balanscykeln, så är du redo att prova en tvåhjulig cykel med pedaler. Kör på, du klarar det! Jag har lärt mig nu, det är så skoj att flyga fram här på min hoj. Det är så kul att trampa fort, jag rullar fram nu, det är stort. Jag bär min hjälm på huvudet, susar framåt krönet, blicken fram och ringklockan. Du kan se att jag älskar att cykla, att jag älskar att cykla, att jag älskar att cykla. Sängen. Det är dags att gå upp, det är dags att gå upp. Öppna dina ögon, det är dags att gå upp. Vad är klockan nu? Det är dags att tvätta sig. Det är dags att tvätta sig, det är dags att tvätta sig. Tvätta sig ren och fin, det är dags att tvätta sig. Vad är klockan nu? Borsta tänderna. Det är dags att borsta tänderna. Det är dags att borsta tänderna. Borsta upp och borsta ner. Det är dags att borsta tänderna. Vad är klockan nu? Det är dags för frukost. Det är dags för frukost nu. Det är dags för frukost nu. Du behöver energi. Det är dags för frukost nu. Vad är klockan nu? Det är dags att borsta tänderna. Klockan nu. Det är dags att borsta håret. Det är dags att borsta håret. Det är dags att borsta håret. Lockar eller av. Det är dags att borsta håret. Vad är klockan nu? Det är dags att byta om. Det är dags att byta om. Det är dags att byta om. Av med pyjamasen. Det är dags att klockan nu. Det är dags för skor och kappa. Det är dags för skor och kappa. Det är dags för skor och kappa. Innan du springer ut ur dörren, det är dags för skor och kappa. Vad är klockan nu? Det är dags att säga hej då. Hej då. Och göm dig för nu kommer jag snart. En, två.
redo eller ej? Nu kommer jag. Var gömmer du dig? Nej, inte här. Ah! Nej. Vänta! Fick dig! Ah! Nu är det min tur. Okej. Jag kan leta och du gömmer dig. Jag räknar upp till det är okej. Sen ropar jag när det är klart. Så spring och göm dig för nu kommer jag snart. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Redo eller ej, nu kommer jag. Vad kan du vara? Det är riktigt kul och så här ser det ut.
dags att leka frys. Vi börjar med att dansa till musiken. Och när du hör mig säga frys, så måste du stanna upp med en staty. Är du redo? Börja dansa! När jag säger dansa, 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 måste du dansa, dansa. Du än går, fast om du förstår att de finns ju över.
Lilla vän, det är läggdags nu.
säkert glatt säger till kära dig godnatt. Godnatt. Nu rör vi på oss hit igen, allt på en lördagskväll. Din högra hand går in, din högra hand går ut. Med handen uppe skaka, skaka och störa ett varv runt. Nu rör vi på oss hit, nu rör vi på oss dit. Nu rör vi på oss hit igen, allt på en lördagskväll. Din vänstra hand går in, din vänstra hand går ut. Med handen uppe skaka, skaka. Nu rör vi på oss hit igen, allt på en lördagskväll. Din högra fot går in, din högra fot går ut. Med foten ute skaka, skaka och snurra ett varv runt. Nu rör vi på oss hit, nu rör vi på oss dit. Nu rör vi på oss hit igen, allt på en lördagskväll. Din vänstra fot går in, din vänstra fot går ut. Med foten ute skaka, skaka och snurra ett varv. Skaka, skaka och snurra ett varv runt. Nu rör vi på oss hit.